Nu för tiden varför håller på med stöcker. Kellman avgör nu till spel och med. När den stora strädden kom köpte jag en poster om hatterna för gamle herr Quay. Jag lät att tur och hälsning bland det hela än må gå. Så ska man bara hålla huvudet upp och säga så. Bättre och bättre dag för dag. Bättre och bättre dag för dag. Bara glädje, hjärtat rymmer. Strunt i sorgerna och alla bekymmer. Om en ställningen är svag, så sjung med välbehag. Det blir bättre och bättre dag för dag. Jämför ständigt man och glatt med krasset skoj och extra skatt på dörret rent och bara jag skulle vilja. Om jag inte som ni sett kunde ta det hela det först skulle lova att man är optimist. När banker går kaputt och ringar andra med på fall och Kellman följer med på paus sjung i alla fall. Bättre och bättre dag för dag. Bättre och bättre dag för dag. Alla får vi våra slängar. Lyckan hänger inte bara på pengar. Vid vatt grund ett nederlag så sjung med välbehag. Det blir bättre och bättre dag för dag. Här har varit diskussion och hon kan väcka vår passion. En kvinna som är över 30 år. Frågan är ju delikat, men som därför diplomat så löser jag den lätt som ni förstår. Nog kan en liten backen skjula åt ett stärmeri. Men ska jag vara ärlig, tror jag kvinnorna det blir. Bättre och bättre dag för dag. Ja, de blir bättre och bättre dag för dag.